Vi i Sverige ska bli bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och då måste man få motorvägarna på plats. Och motorvägar för mig, det är inte asfalt och körfält, utan den består också av avfarter och påfarter, trafikljus och vägmärken. Och man får gärna åka lite fort utan att oroa sig för att man sugs in i ett svart hål på motorvägen. Och den ska vara stabil helt enkelt. Och det är precis det som vi med öppenhetsbarometern vill få till. En framtidssäkrad, stabil bredbandsinfrastruktur så att vi kan leverera våra tjänster och också internet of things-tjänster som inom en framtid kommer att bli den stora grejen. Ett öppet nät är en infrastruktur där nätägaren tillhandahåller fiber men inget eget tjänsteinnehåll. Det innebär att operatörer som kom hem kan hyra in sig i nätet och att nya tjänsteleverantörer har en låg instegströskel på marknaden. Och enligt årets mätning är det Open Universe som har Sveriges bästa öppna nät. Det känns fantastiskt. Vi är mycket glada och enormt ödmjuka för den här utmärkelsen. Vi har anammat det här året fullt ut och tycker att det är någonting som vi hoppas fortsätter. Comhem mäter 23 olika faktorer inom områdena marknad, avtalsvillkor och miljö, drift och adresskvalitet samt teknisk design. Och årets barometer visar på utveckling. De sammanfattande slutsatserna som vi kan dra från den här mätningen, det är att branschen är på väg åt rätt håll. Man ser att genomsnittspoängen är mycket bättre än vad det var förra mätningen, vilket tyder på konkreta förbättringar som samtliga leverantörer egentligen har jobbat på. Då. Att vara topp 3 i Sverige bland de öppna näten känns ju otroligt kul ändå. Vi har ju liksom till och med presterat bättre i år än vad vi gjorde förra året. Och det känns ju jättekul, för det känns som att de åtgärder vi har gjort har ju faktiskt burit frukt, även fast vi inte vann i år. Comhem har ju varit en hård kravställare på oss och som säkert på alla andra. Och det gör att man skärper sig lite extra. Och framförallt så får vi någonting att jobba för framåt också. För att vi är inte nöjda med, även om vi har vunnit i år, så är vi inte nöjda med den poäng vi har fått. Vi kan få mer, det vet vi. Vad tycker du att öppna nätbarometern tillför? Det är ju ett kvitto på ett arbete som vi gör och vi får chans att ställa oss mot andra. Och det är ju väldigt sporrande. Vi gör ju de här förbättringarna hela tiden och sen blir erkänd för det är ett kvitto som visar att det här gör vi någonting bra. Och framförallt för slutkunden och slutkonsumenten, att det blir riktigt bra för dem.